Äntligen är de här. Våra egna Mojo John. Takräckesbåtar, flatbottnade aluminiumbåtar som är tillverkade i Tjeckien av Lugafo. Vi blev riktigt imponerade av deras kvalitet i bygge när vi var och besökte dem. Och beslutade oss därför att påbörja ett samarbete. Och här har vi 4 av, till en början, 6 stycken olika modeller. Fler kommer troligtvis att komma. Men det vi ska titta närmare på i den här videon, det är 12-fotare och 13-fotare. Alltså 3,60 respektive 3,90 långa båtar i 4 olika utföranden totalt. Av de här takbåtarna är ju inte bara för att ha på taket. Man kan ju givetvis ha dem på ett släp eller på ett flak på en pickup. De är gjorda i 1,5 mm marinaluminium. Och de är lackade. Och vi har valt en ljusgrå färg. Kanonsnyggt. Och skiljer lite grann ifrån det vi är vana vid att se i Johnboat-väg som är olivgrön och camo. De är svetsade och det sitter nitade förstärkningsbalkar tvärs igenom de här båtarna. Gemensamt för samtliga de här båtarna det är att de kommer standard med ett elmotorfäste för en frontmonterad elmotor. Det är ju superbra, för det vet vi att våra kunder vill ha, de flesta i alla fall. Sen en annan grej som finns på allihop, det är rejäla handtag i aluminium. 2 fram, 2 bak. Det har vi valt att uppgradera till istället för lite billigare handtag. Rejäla saker. Och det sitter en stävögla på de här båtarna. Det ser man inte alltid på sådana här takbåtar eller Johnboats. Nu ska vi titta lite närmare då på vad som skiljer de här 4 olika åt. Börjar vi här med en 12-fotare, den är 3,60. Och den heter BW. B-et i våra Mojo John, det står för att det finns en mitttoft. Så det här är alltså en klassisk mitttoft som man kan sitta på, och det är årtullar för åre. Alltså en bra allroundbåt. En toft i fram, en toft i mitten, en toft i bak. Vi har förvaring på samtliga båtar oavsett modell. I BW-modellerna så har vi ett djupt förvaringsfack på mittentoften med en upphöjd kant som ni kanske ser på andra båtar. Det här gör att vattnet inte kommer in lika lätt. Det går också att sätta en gummilist om man vill ha upp den kanten ännu mer. Men det är riktigt rejält, och ja, det finns ju inte så många sådana här båtar i den här klassen som faktiskt har förvaring från början. BVn för övrigt är ju kanske den som är mest allround då, eftersom man kan sitta och ro. Om man är 3 pers så har man varsin plats att sitta på. Men gemensamt för de här båtarna, det är att akterspegeln, eller förlåt, motorbrunn i bak är upphöjd. Och det fungerar dels som en förstärkning, plus att tank och batteri eventuellt kommer upp högre upp. Och sen sitter det flytskum här under. För samtliga båtarna har skumfyllda tofter och områden. De är osänkbara. En annan rolig detalj, någonting som kan vara lite störande på en takbåt som är flatbottnad, det är att det kan vara svårt att få ur vattnet. Men Lugafo, de har gjort så att de sätter ett dräneringsrör svetsat i ena kanalen så att det är lätt att få ut vattnet den vägen. Så då kan man bara vinkla båten för att få ut det sista vattnet helt enkelt. Och sen finns det då jättemycket utrymme för att sätta dyvikan, expanderdyvikan, inifrån, som ni ser. Samtliga de här båtarna är 140 cm breda, men finns då i 12 fot 3,60 och 13 fot som vi snart ska titta på, 3,90. 12 fotarna, de är godkända för 15 häst. Det har mycket att göra med att de är förstärkta så här i bak då, så att den extra upphöjda delen i bak ger en bra styrka på akterspegeln. Nästa modell, och det är en 1238 PV. Och P, det står för att den är öppen, helt enkelt. Och det finns ingen mitttoft. Däremot så finns det en lite större bakre toft. Där sitter också förvaringen med en lucka. Och en förhöjd kant och dränering. Sitter ett svetsat dräneringsrör. Alltså ingen plastslang eller liknande som lätt kloggar igen, utan det är rejäla saker det här. PV i modell finns ju också i andra storlekar också. Men samma sak på PV:n som på BV:n. Förberett för elmotor fram, samma konstruktion, samma längd på respektive modell helt enkelt. Jag tycker den här modellen är kanonfin, för att
om man vill tillverka ett eget golv eller vill beställa ett golv av oss som kommer att finnas, så får man en helt plant golv med stor yta för att ställa väskor och så vidare. Man kanske kan ha en jätte kylbag nedspänd i mitten som extra säte, men man får också då fritt att gå runt. Så väldigt, väldigt mycket yta. Jag tänker också på er specimenrävar där ute som kanske vill flötmeta, säg sutare, ruda, karp, vad det nu är, från en sån här båt. Eller inte bara flötmeta, meta överhuvudtaget. Då kan man ställa två stycken uppvikbara specimenstolar i en sån här båt utan att mitttoften är i vägen egentligen. Och då står vi vid 1338 BV då. 13 fot, 3,90 lång. Fortfarande 140 cm bred. Men mitttoft på den här varianten. Skillnaden med 13 mot 12 fot. 20 hästar i bak kan man ha. Vilket är rätt mycket. Det här är alltså en båt som kommer gå ganska fort skulle jag säga. Det har vi inte testat än, men det kommer. Som sagt, 13 fot, 3,90 lång. För er som vill ha lite mer utrymme och ofta kanske fiskar två eller tre, medan 12-fotan är en bättre båt, kanske en till två personer. Och sist ut i den här familjen av Mojo John då, 12 och 13 fotare, så är det 1338 PV. Utan mitttoft. Större bakytoft, förvaringen där. Jätteyta, verkligen. Det finns mycket plats att lasta grejer. Och jag tänker också för er som vill ha en båt som ska transportera mycket grejer. Ni kanske har en stuga vid en sjö och vill ha en bra slit- och slängbåt och även kunna frakta lite prylar i. Suverän och enkel att bära med sig. Generellt, de här båtarna, så skulle jag, om jag bara får jämföra med det vi har sett innan och det som vi har ju, det finns ju många olika varianter på marknaden, såna här takbåtar och johnboats. Det här är någonting helt annat. Det här är så mycket rejälare. Det känns så mycket kralligare. De kostar lite mer. Men det får man igen också. Och skulle ni känna på lite olika båtar, lite konkurrerande varumärken och sen en Mojo John, så förstår ni precis vad jag menar. Det är en annan grej. Ja, lite viktigt då. Vi börjar med den lättaste och det är 1238 PV utan mitttoft. Den väger 62 kilo. Följt av 1238 BV som väger 64. 1338 PV utan mitttoft, den väger 65 kilo. Och 1338 BV med mitttoft, den väger 67 kilo. Och avslutningsvis så vill jag säga att de här båtarna kan vi utrusta efter tycke och smak. Det finns Marine Floor, det finns HPL durkgolv alltså med Marine Floor matta till om man vill det. Vi har ju elmotorer i olika fabrikat, vi har ekolod, vi har transporthjul, link launcher man kan montera om man vill dra de här båtarna med hjul på akterspegeln. Det finns ett antal olika trailers som är tillgängliga som passar de här olika modellerna. Så det är bara att ni hojtar, ni kan gå in på på hemsidan under båtmodeller och skicka en offertförfrågan eller mejla info@mojobots.se. Det här var en video om 12 och 13 fotarna i Mojo John-serien. Sen kommer det också komma video och finnas video på 1450-varianterna. Så glöm inte att kolla på det.